Iowa valdagen på Café Bohemia. I natt svensk tid samlas registrerade väljare, både republikaner och demokrater. Brad Beardsley går direkt från kaféet ikväll för att säga sitt. This is my first caucus in Iowa that I'll be participating in, so yeah, I'll just be seeing what it's about and it'll be interesting. Who do I hope to vote for? Bernie Sanders. Why is that? I just believe in what he says and you know, I've seen him speak and I don't know, he seems like a trustworthy candidate. Ett av många kaféer i Iowa som domineras av ungdomen som har ett stort intresse i dagens caucus. You know, I don't think it matters as much if it's female or male as much as what they're standing for as a human being. So, I mean, as long as they're wanting equality, whether you're male or female, doesn't really bother me too much. Och vi har nu med oss Rolf live från Iowa. Rolf, vad är det som gör det här valet i Iowa så stort? Ja, Rania, dels är det ju det första stoppet på en lång resa för politikerna. För det andra är det att man har ett speciellt sätt att gå till val, att man försöker ha möten, lokala små möten där varje partimedlem kan säga sitt, och det är ovanligt. Det har blivit ett slags symbios mellan media och partiföreträdarna i Iowa, och det är flera av de gamla presidentkandidaterna och presidenterna som Jimmy Carter och nu senast sittande presidenten Barack Obama som började mycket starkt här. Mm. Men vilka är de sannolika, hur är den sannolika utgången? Ja, det är svårt att säga, men det är mycket, mycket jämnt mellan Hillary Clinton och Bernie Sanders, och vem som vinner där är omöjligt att säga, tycker jag. Men Donald Trump tycks ha en viss ledning i bland republikanerna med 57 poäng, var det 7 procentpoäng i den senaste mätningen. Men vi vet inte med säkerhet, och framförallt vet vi inte hur många som kommer att gå och rösta. Tack så mycket, Rolf Porseryd, och som tittare så kan man följa vår maratonsändning idag från primärvalet. Vi börjar sända i TV4 Play-appen klockan 16 och håller igång hela natten.